tvåa på pucken tycker jag idag. Har ganska mycket tekniska misstag i mittzon och fastnar när vi är på väg framåt. Tjeckerna spelar lite lurigt, lite annorlunda än kanske många svenska lag och stänger till mittzon på ett bra sätt. Och där fastnade vi tyvärr med pucken och är på väg framåt idag och det kostar oss för mycket. It was a pretty tough game. We played pretty strong defensively. We score every period one goal, so we'll see what happened at home game. That's our style of hockey, so we want to play the same way.